I fredagens avsnitt av Doobidoo läxar programledaren Lasse Kroner upp en kvinna i publiken. Du drömmer om något fint. Jag ser du småler. Oj! Vänta lite här. Vad hände här? Du, var det du? Följer du med ut här? Kom igen. Lämna lokalen. Kom igen. Om du var vaken. Det här går det inte. Jag är ledsen. Det här går inte. Nu går du där. Nej! Kom! Vi gör hoppsasteg. Vi tar en till. Vad gulligt. Nu är du tyst.